Ska jag dra med den främre eller ska jag knuffa på med den bakre? Eller hur ska jag få ner klubban till bollen? Det är det dagens video handlar om. Kör med en gång. Den här frågan får jag med jämna mellanrum, både på lektioner och via sociala medier. Är swingrörelsen en rörelse där jag drar med den främre armen eller knuffar jag på eller trycker jag med den bakre? Och varje gång jag får frågan tar jag tankarna en gång till i mitt huvud. Och bara så här, vad är det vi vet händer och vad är det vi vet ska ske en gång swing? Och mitt svar varje gång jag tänker igenom det här är att det nog finns inget riktigt svar på den frågan. Vad jag däremot tror att vi ofta pratar om, alltså en spelare som säger till mig att men jag känner att jag drar med den främre armen och en spelare som känner, berättar för mig att de känner att de trycker med den bakre armen, de kan mycket väl beskriva exakt samma sak. Och det tycker jag är viktigt för dig som spelare att förstå. Att när jag beskriver någonting med mina känslor så är det mina känslor. Det finns en anledning till att vi har någonting som kallas feel versus real. Eller som jag brukar säga om mig själv. Det finns en anledning till att jag är min egen sämsta elev. För att min upplevelse för vad jag gör och vad jag faktiskt gör är två väldigt olika saker. Det innebär att jag som spelare kan ha känslan av att jag trycker med den bakre armen. När det kanske är något helt annat som sker. Eller kort och gott tror jag allt det här sker fast det bara känns på olika sätt. För vad är det egentligen vi har att göra? Vi har på något sätt, jag måste få min klubba att ta sig ner mot bollen här nere. Kan det vara med hjälp av att jag trycker med en arm eller drar med andra? Ja, jag tror att vi gör båda delar. Gör vi någonting mer än det andra? Ja, men det tror jag också, för vissa spelare gör olika saker olika mycket. Gör vi det medvetet? Kanske, kanske inte. Om vi tar det här tryckandet så har jag ju sett många golfare som trycker iväg den klubban från toppen direkt och av den anledningen skapar problem. Jag har sett många golfare som drar iväg klubban ifrån toppen direkt och skapar problem av den anledningen. Och jag har de som har gjort exakt samma saker och lyckats väldigt, väldigt väl. Så jag tror det är viktigt för alla som, när vi beskriver känslor, att förstå att vi har alla olika känslor och någonting som funkar för mig är inte säkert att det funkar för dig. Och det är så vi också måste beskriva dem. Jag kan aldrig ta ifrån någon en känsla, men jag kan inte heller garantera att min känsla kommer fungera för någon annan. För vad jag beskriver och vad jag faktiskt gör kan vara två vitt skilda saker. Men om jag ska svara lite mer ingående på frågan, ska jag dra med den främre eller trycka med den bakre? Så behöver vi förstå att i min golfsving så kommer jag ha en främre arm som är någorlunda neutral, alltså den kommer inte böja sig jättemycket. För vissa spelare böjer den sig väldigt mycket och då har jag möjlighet att räta ut och sätta fart på det sättet. Men för många kommer den vara ganska så statisk. Den bakre kommer böja sig betydligt mer från uppställning till toppen av svingen. Och den laddar ju också den bakre sidan. Och det är förutsättningarna jag har. Om jag sen då kommer ner mot bollen så håller kroppen på att röra sig. Och när jag kommer in i bollen ser det ut någonting sånt här. Ish. Typ. Vi behöver inte bry oss så mycket mer om det. Däremot härifrån, om jag nu drar med den här sidan av kroppen, pang, eller om jag trycker på med den här sidan av kroppen, jag vet faktiskt inte. För min syn på en golfsving är att det använder hela systemet, inte bara en utvalda delar. Utan om jag kommer in i det här läget, då har jag tryckt ifrån med marken, jag har skapat kraft som multipliceras upp genom kroppen, ut i armen, ut i klubban, så pang. Om det är känslan för dig att du drar eller trycker, jättebra. Om det fungerar. Vad jag däremot har sett många gånger, och jag var lite inne på det tidigare, och lite varningstecken är att jag har sett många spelare som har ett drag eller tryck ifrån det här läget, oavsett vilket, så blir det gärna att det sticker iväg direkt. Vad jag skulle vilja för väldigt många år för att de här armarna och händerna kommer ner lite innan jag känner att jag trycker iväg. Det är egentligen bara det jag skulle vilja be dig hålla koll på. Vi ser väldigt mycket duktiga spelare komma in väldigt neutralt i det här läget, eller väldigt passivt i det här läget för att sen sopa på så mycket som det bara går och använder det väldigt mycket från toppen av svingen, då har jag en utmaning. Så jag skulle rekommendera dig att göra, om du är funderad på de här två sakerna, slå några bollar där du har en känsla av att du drar igenom klubban med den främre sidan och så slår du några bollar där du känner att du trycker igenom klubban med den bakre sidan. Vilken av dem funkar bäst för dig? Det finns nog inget rätt eller fel. Utan det handlar mer om att du ska göra det som känns bäst och lättast att genomföra. Känner du att det är att trycka eller känner du att det är att dra? Det är helt upp till dig. Personligen är jag inget stort fan av någon av dem för min egen del. Men det betyder inte att de inte kan vara helt rätt för dig. Så prova dig fram. Bli inte alltför fokuserad på att det ska vara det ena eller det andra. Återigen, golfsving är en helkroppsrörelse, precis som när du kastar eller sparkar någonting. Du ska inte behöva fundera allt för mycket på de här extrema detaljerna. Utan gör helheten så bra som bara möjligt. Jag lovar dig att det kommer kunna hjälpa dig. Hörrni, lycka till med träningen och kör hårt.